Torkad mango, norskt bolag som säljer torkad mango. Hörrni, jag har nyheter. Stora nyheter. EFN Morgon börjar sända redan 7:30 nu. Kul! Kör vi! Ska vi ställa om alarmen eller? Från och med den 24 augusti börjar EFN Morgon redan vid 07:30 med dagens första marknadsuppdatering. Och 08:40 fortsätter vi inför börsöppningen. Vi ses då! Räntor stiger, så även börsen. Var står vi egentligen så här i skolstartstider? Varmt välkomna till Börslunch. –17 augusti, ungarna har börjat skolan, jag är tillbaka på jobbet och Stockholmsbörsen backar 0,11%. Mycket allvarsamma intryck att ta in. Bra därför med stabila gäster i form av Marcus Widén, SEB, verkar det som makroekonom. Det är också Alexandra Stråberg på Länsförsäkringar, dock som chefsekonom. Nu är vi börsen ner lite deppigt i Sverige sett i numerären. Den går ner liksom dag efter dag med bara pyttelite. All time high nära i USA trots höga statslåneräntor. Amerikanska långräntor har skapat många rubriker. Tankar om den motsättningen får vi väl ändå säga. Ja, men jag tror att det handlar lite om perspektiv. För statsskulden i USA har ju varit ändå väldigt, väldigt hög under väldigt lång tid. Och det känns sekundärt på något sätt. Det går bra ändå. Men sen ser man ju såklart de här AI-bolagen då, som bara matar på och går bra. Och det är mer kortsiktiga perspektiv. Det känns liksom mer hanterbart, tror jag. Dina tankar? Nej, men det är väl, tycker jag låter rimligt. Det är vissa saker får man vänta till senare. Men det är väl ju också på andra sidan av att man kanske kan se att räntemarknaden har en vy av energiprisutvecklingen och oljemarknaden har en annan vy på hur det ska lösa upp. Så vi har ju flera olika delmarknader som kanske har lite olika vy på hur framtiden kommer att se ut. Är det fruktsamt att liksom vänta på att en ska få rätt av de här? För räntemarknaden är smartare och då borde dumma börsen komma ner, skulle man ju kunna argumentera. Nej, men om det är en fråga som är lite senare så finns det väl ingen idé att vänta på det. Eller diskontera det redan nu, får man väl köra på det. I och med att vi inte riktigt vet var taket är med de här investeringarna och vart allting tar i. Jag menar, nu har vi suttit ganska många år och nu tycker att det är väldigt högt och det är höga värderingar och bara tuffa på. Och vi vet inte riktigt när det ska sluta. Mm. Men vad tänker ni? För i den här mixen så har vi ju också en extremt stor statsskuld i USA. 40 000 miljarder dollar i statsskuld. Jag tänker att så får vi också liksom dämpande inflationsdata där. Hur viktigt blir det i den här mixen? Så jag tror när det kommer till statsskulden och att den är så stor så tror jag också att det är lite sekundärt för vardagsekonomin liksom trumfar alltid det där. Så att jag tror att för Trumps del och alla de här skattesänkningarna, att det har då ökat statsskulden, det är mindre intressant för liksom den amerikanska konsumenten, utan där är mer matpriser, inflation, att tanka är dyrt, och då tror jag att det är där som Trump har sitt fokus, och då är det liksom inte det här långa perspektivet, utan då tror jag att det är november. Det är en månadsperspektiv nu. Mm. Medan det kanske då är mer intressant för sådana som oss. Men vart långräntan tar vägen. Jag menar, frågan om amerikansk statsskuld har man väl fått varenda dragning de senaste decennierna. När tar det slut? Hur hög kan den gå? Man har alltid kunnat avfärda det här med att USA är alltid USA. Men jag tycker det är superintressant nu om marknaden börjar kräva lite mer extra ersättning för att låna ut till amerikanska staten av lite olika anledningar. Så det, är det kanske är något så att verkligheten börjar komma ikapp USA. Men var gränsen går återigen. Det är exakt, för vart de ringarna på vattnet blir man ju nyfiken på. Ja, men då är det väl återigen då, som Alexandra säger, att det där är nog en fråga som ligger längre bort. Och kanske då att det inte huvudfokus hos de personer som spelar roll. Nej, då börjar de prata om Grönland istället och så tittar folk åt ett annat håll. Så brukar det vara. Ett krig. Vi ska dra några svenska börsnyheter också innan vi återsvingar oss tillbaka ut i makrons underbara värld. AstraZeneca är en av dagens vinnare efter några blandade pressmeddelanden nu på morgonen. Man avbryter en fas 3-studie. Trodde jag skulle vara negativt, Nike. Du har läst in det på det här. Ja, det gör man. Men det läkemedel som man avbryter fas 3-studien för
finns kvar i ett par andra studier, så att det skulle man då kunna tolka som positivt. Sen i ett separat pressmeddelande så meddelar man samtidigt positiva besked från en annan fas 3-studie där läkemedlet Tagrisso kombineras med Orpathys. Sen så har man också fått en köprekommendation idag. Ja, Dagens Industri toppar tidningen med att aktien är för billig. Den har ju handlats ner mycket på sista tiden. Evolution är en stor vinnare idag. Vi gjorde en liten rapport, eller en liten skylt med dagens rörelser. ABG har höjt riktkursen där. Också Shell Group rusar tvåsiffrigt. Sandra Gadd som är vd där får se sin tidigare arbetsgivare handlas ner, men Shell går väldigt bra. Man har brutit en negativ trend i Shell. Tillväxten ökar, resultatet förbättrades i andra kvartalet. Samtidigt tycker hon fortsatt att kostnaderna är för höga. Vill du flika in något där? Nej, jag vill flika in Ellos från en konsumentaktie till en annan. Ellos rusar tvåsiffrigt och det här är då efter att 3 investmentbanker som var rådgivare till bolaget vid noteringen har tagit upp aktien till bevakning. Samtliga 3 ser köpläge i aktien. Det här är ju en av de börsnoteringar i år som faktiskt är ner från noteringskursen. Jag kan inte fatta att någon köper en aktie för att banken som satte aktien på börsen tycker att det är köpläge. Men det är min privata bitterhet. Vi ska fråga makroekonomen istället om vi har blivit, nu snackar vi lite konsumentaktier, har vi blivit klokare som konsumentspanare ur ett makroperspektiv under sommaren? Ja, eller klokare och klokare, men det har ju hänt lite grejer. Jag tycker liksom statistik trillar in att det börjar hända någonting, eller att det har börjat hända. Vi var ju redan inne i en period av liksom tilltagande konsumtionstillväxt och de senaste siffrorna gör ju att det kanske indikerar att det har tagit mer fart. Vi har ju väntat i ett antal år på att konsumtion ska komma igång och att hushållen ska inse att deras finansiella situation är bättre än vad de verkar förstå själva. Man har alltid fått triggen, liksom, vad är det som ska sätta igång där, och det går ju inte att svara på. Nu verkar statistiken gå. Jag kanske fortfarande tycker att frågan om det här är liksom en bestående trend då, eller om det bara är tillfället, eller om liksom, hur länge ska vi behöva se det här för att vi ska säga att men nu är det verkligen kommit ikapp ordentligt. För samtidigt får vi ju politiska ekonomiska stimulanser för att få fart. Frågan är om det är för att få fart på opinionen eller om det är för att få fart på konsumtionen. Eller valresultatet. Ja. Det är väl det tredje alternativet. Men jag tänker att vi ser ju konsumenterna. Det har varit väldigt, väldigt fokus på konsumenterna. Och nu faktiskt är de ju igång. Men vi tenderar att fortsätta titta på dem. Jag tror att man kan lämna dem lite. Det som jag tror egentligen man borde titta mer på är ju investeringar. Alltså bygginvesteringar. För nu är det de som liksom sackar efter lite och behöver komma ikapp. Så det kan jag tycka är lite mer intressant just nu. Detta om konsumenten. Vi har bett våra gäster ta med sig 3 sommarminnen. Många med mig är tillbaka från semestern och vill förstås ha lite makrohöjdpunkter. Alexandra, vilka var dina 3? Kommer du ihåg det? Ja, jag hade försökt undvika ekonomi under sommaren, men det gick ju inte. Därför man är tvungen att tanka till exempel. Och då är en observation att det var mycket roligare att tanka när vi åkte iväg på semester än vad det var när vi kom tillbaka. Roligare för att det var billigare? Eller? För att det var billigare, absolut. Annars är det väl ungefär lika roligt. Jag tänkte att du som makroekonom såg BNP-effekten av ett högt bensinpris. Men nej. Den andra är faktiskt en observation av tystnad. Och det handlar om att, Trump har varit väldigt tyst i sin kritik mot Fed. Det har varit väldigt, väldigt tyst. Och då tänker man, har han slutat prata? Nej, tror jag är svaret där. Utan han pratar säkerligen på annat sätt. Det vill säga han har direkt kontakt med nya Fed-chefen Warsh. Och det är väl... Är det bättre då? Nej, det är nog mer illavarslande. Men kommunikationen tror jag sker, men den sker på ett annat sätt. Så det är den andra observationen. Och den tredje är såklart kriget som har legat här som en bubblare under hela sommaren, upp och ner. Och volatiliteten har varierat. Och den hade du på din... Ja, men den har ju ändå varit huvudtemat under året och lite så här inför så nu låg ju mitt semesterintervall mycket tidigare än er andra här kring bordet. Så det är ju min 4:e vecka att vara tillbaka här, så det är frågan vad sommaren är. Men i och med att den skulle vara styråran, jag kommer ihåg i början av juni så var innan kort tid och så skulle vi liksom beskriva inför nästa ECB-beslut.
Och då var vi i ett läge där liksom energipriserna hade kommit ner och allting. Vi tyckte att det här kan nog vara bra för policytagare att liksom, men det ser ändå ut att bli bättre, det kanske kommer tillbaka. Och så kom det tillbaka då i slutet istället. Så då blev det lite så här, jaha. Och så får man ändå se att priserna reagerar på olika sätt. Att så fort det lugnar ner sig så är det ner och när det inte gör det så är det upp. Så det är väl liksom en återkommande del. Att det blev kanske lite mer krig när man kom tillbaka inför augusti än vad man kanske hade räknat med. Idag så löper ju faktiskt vapenvilan mellan USA och Iran ut. Ja. Men det har man kanske inte tänkt på att den har varit i effekt. Vapenvila, va? Nej, och det är väl också den här att det är svårt att ta till sig vad det de facto är. Och sen är det ju en stor grej liksom av att i början av april så skulle oljan ta slut i slutet av april. I maj då skulle oljan ta slut i juni och i juni skulle oljan ta slut i juli. Så det är liksom, det är ju så många saker som har förändrats av de förutsättningarna som när vi började analysen på den här delen. Så det är ju också lite svårt att hålla sig då. Och som sagt, oljepriset som vi såg kring 89, men det är ju fortfarande produkter som ligger med 25-30% över vad vi var innan. Så det är ju där liksom den delen där. Och jag tror jag räknade in för inte så länge sedan att bensinpriserna skulle egentligen varit 2 kronor billigare per liter i Sverige om det hade varit samma marginal för oljeprodukterna än mot oljepriset. Alltså en känsla är att man har lyckats få ut oljan ur Gulfen ändå på något sätt genom pipelines och lite andra. Och det har inte blivit så dramatiskt som vi kanske hade. Nej, jag tror, vad var oljepriset uppe? Som mest var det 120 eller någonstans. Och jag menar, vi har ju lärt oss det här att marknaden anpassar sig ju fantastiskt. Och sen så är det ju såklart att oljan verkar flyta ut lite från Ryssland och sen så med ny skylt på skeppet så är den från någon annanstans och så är det liksom Venezuela och så är det samma sak där. Så att jag tycker ändå att man har anpassat sig rätt så väl till detta. Det hade kunnat vara mycket värre. Sen är det klart, skulle det öka och vi skulle få de här spridningseffekterna, då är det klart att då kommer vi se helt andra saker i inflationssiffrorna. Men vi fick ju inflationsförväntningar från penningmarknadens aktörer idag och förväntningarna stiger ju ändå på inflationen här i Sverige. Ja, men jag menar, det är ju massmedialt fokus på saker som skulle kunna höja inflationen. Vi har liksom drivmedel och sen så har vi kanske då livsmedel kring min andra sommarminne som var torkan då. Det vet vi inte än. Samtidigt är det också alla de här skatteförändringarna som är tillfälliga som egentligen implicerar då att inflationstakten ska hoppa upp inför nästa år. Och om man tycker på det, vi utgår ju från att den här momssänkningen inte reverseras utan att den ligger kvar och då blir det ett annat läge. Så vi tycker väl att det är lite svårt med de här korta inflationsförväntningarna att se vad exakt man beaktar i svaren. Men och ditt andra sommarminne då, torkan. Ja. Vad är det du ser där? Ja, men det är ju svårt att få till så. Det är så dramatiska bilder, dramatiska beskrivningar. Men sen är det så att vi vet ju att det är ju i princip torka varje år. Så det är svårt att försöka lägga ner ganska mycket tid att försöka få en uppfattning om huruvida eller vilken grad är mer eller mindre än normalt. Och det förefaller då som 2026 än så länge är ungefär i paritet med 2022. Alltså samma grad. I samma grad av torka. Den var mer utspridd 2022 än vad den är 2026. Men på de ställena som det är illa 2026. Det är liksom fler ställen där det är riktigt, riktigt illa. Men så det är i linje med ett tidigare dåligt avvikande år ändå? Så inte extremt, men ändå. Nej, och sen är det så stor skillnad. För det här är liksom sydvästra delen av Europa. Och vi har låga nivåer på floderna som ju kommer få antagligen realekonomiska effekter. Kanske något enskilt kvartal. Men samtidigt har vi då i Norden, Baltikum, Polen ser ju faktiskt läget ganska bra ut. Och för svenskt vidkommande ser ju liksom skördarna ut nu och faktiskt blir ganska vettiga. Och där är det ingenting i jämförelse med hur det var 2018. Men jag tror också att om vi tittar på den här torkan och så tittar vi, för jag tycker att i det här fallet så är vatten det som är spännande. När vi tittar på de här flodnivåerna och sånt. Och nu går skeppen då på Donau och Ren, det är 30% av liksom fraktvikten som man kan ta. Det är ungefär det man orkar med. Och det är klart att brist på vatten har ju påverkan på kärnreaktorer, på datahallar som behöver kylvatten etc. Men innovationen då som har skett på grund av det här, för det här är ju ingenting nytt som sagt, vi har haft torka innan. Så det har ju skett investeringar, det har skett innovationer med båtar som är liksom gjorda för lågvatten.
vatten, det är datahallar som inte drivs av vatten och massa sådana saker. Så det sker ju också en anpassning till det här nya läget. Men sen så tror jag ju att det finns ju absolut en uppåtrisk på inflationen i sig. Som man ändå, jag är intresserad av att lyssna på vad Riksbanken säger på torsdag kring just den delen. Ja, men det är väl det. Är det någonting man redan nu ska ta i beaktande eller är det liksom fortfarande en risk? Jag tänker liksom, det är svårt att ta den. När ska man ta en risk och ta in i liksom den reda prognosen? Men du poängterar ju också ganska bra, det är ju egentligen från pandemin och framåt har vi hela tiden sett den här nya uppfinningsrikedomen. Men det är också där på ett makroperspektiv så får ju någonting sånt som ser ut att vara väldigt katastrofvarning sällan jättestora effekter. Men det är intressant att du nämner pandemin också, för då fick vi ju efter den en matprischock och väldigt kraftig inflation. Och det låter inte som att du ser framför dig, trots att det var bekymmersamt år. Nej, för det är ju så mycket. Ja, men, å andra sidan låg det ju korten att mycket spannmålspriser skulle gå upp för bönderna de facto gick back, så som det var innan sommaren. Men jag menar, det innebär ju inte att det är så mycket höga priser i konsumentledet. Men då var ju allting som steg väldigt mycket, inklusive löner i ett senare skede. Så det känns inte som det är samma giftiga cocktail som det var då. Utan det är på marginalen, men det är väl där som jag får frågan lite. Är det någon procentenhet mer på livsmedelsinflationen? Det är ju mer troligt tycker jag än att vi skulle få liksom ett lyft i prisnivån på ytterligare 20-25%. Men jag tänker, vi har ju en liten typ av mix här. Dels har du extremtorken med produktionsbortfall. Och sen så har du gaspriserna då som har ökat markant i termer av gödsel. Och sen har du transportkostnaderna som ökar med tanke på oljan. Så det finns ju en liten cocktail här också. Men jag tror inte heller att det är liksom inga... Nu är vi så brända av den här inflationschocken som vi hade haft. Så fort det händer någonting här, då blir alla som håller i sig liksom, och tror att det ska barka. Vi pratar lite högre priser. Högre sannolikhet, större sannolikhet kanske då för en räntehöjning. Och du nämner ju gasen tycker väl jag den delen som har hänt under sommaren som har varit till. För det tyckte jag fram till maj-juni så var det så att Irankriget kanske mer var en oljefråga och mindre grad gas. Nu är vi nästan tvärtom då. För att gasen är så viktig för Europa både ur produktionsperspektiv och sen en tredjedel av hushållen använder gas som uppvärmning. Och där har gaspriserna nu till slut faktiskt stuckit iväg. Och det är snarare de som är upp med. Så de ligger, om man räknar om gasen i samma energivärde som oljan, då är det liksom $20-25 per fat mer för gasen. Och det där kommer ju bli ganska jobbigt inför vintern. Ja, och hur mycket kommer Riksbanken ta det här i beaktande nu på torsdag? Alltså, jag tror ju att... Alltså, om vi tittar på inflationssiffran som kom då, och skulle vi ta bort de här skattesänkningarna, då ligger inflationen på ungefär 2%. Liksom. Och sen så tittar vi framåt. Men med alla den här cocktailen då, plus då, vi ska inte glömma bort, vi har fått väldigt starka tillväxtsiffror. Stark efterfrågan innebär också en prispress något uppåt. Så jag tror att de gör ingenting på torsdag. Men jag tror att de kommer att prata lite. Och sannolikheten för en räntehöjning tycker jag ändå har ökat något. Men då pratar vi liksom höstvinter någonstans där utan att vara för specifik. Så ingen förändring, men signaler om hur man ser på en kommande höjning kan bli... Ja, men kommande risker. Ja, nej, men det är väl just det återigen, det här riskbilden. Vi tycker fortfarande då att visst konsumtionen har kommit igång, men det är ju en del i svensk ekonomi som är väldigt viktig för inflationen som än så länge inte har rört sig, och det är ju arbetsmarknaden. Och så länge arbetsmarknaden är i princip stendöd så är ju det i grunden en ganska dämpande del för. Och det är ju ingen som tror att lönebildning ska rusa iväg och liksom bli ett problem för Riksbanken. Och sen är det ju hur man ska se de här. För det är klart, man kan även ta bort typ flygresor och sånt, och då får man mycket lägre liksom, momentum. Hur mycket ska man beakta enskilda små delar i KPI? Och sen det hushållen ser, då är ju jättelåga siffror. Så då blir det mer en kommunikativ. Där ska vi plocka bort de här så är den egentligen högre. Medan hushållen då ser väldigt, väldigt låga siffror. Så det där blir ju lite intressant. Men jag håller med dig, lite mer åt riskbilden då. Men vi har väl fortfarande tyckt att så länge arbetsmarknaden är så pass sval så kan man ha lite is i magen. Men vi är väldigt nyfikna på vad de de facto kommer säga. För det är ju en balansgång mellan de delarna. Vi har också en balansgång. Vi har 1 minut och 5 sekunder kvar av programmet och vi räknekunniga tittare har noterat att vi har fått 5, inte 6 sommarspaningar. Den sjätte är också en centralbank, men en som ligger väldigt långt bort.
Japan. Ja, Japan. Nej, men det var ju väldigt intressant den här yen-interventionen då som gjordes tillsammans med USA. Och att de då valde att sälja euro istället för att gå in på annat sätt. Och sen så pratar vi mycket om den här anteckningen som blev lite viral där när finansminister Bessent faktiskt skrev på ett block tydligt. To do. Köp yen. Och det var till och med att han sa buy Japanese yen och i parentes JPY som är då liksom kanske det normala som man skulle skrivit. Och mest för att visa journalister. Nästan så här whatever it takes Lite så. På det där. Men jag tänker också att är inte det där också en ganska bra signal på att det finns en oro för amerikanska långräntorna. Och det tycker jag, det var det som var starkast, att man gick in så starkt. Kan du förklara sambandet för den som inte hänger med? Varför det här spelar roll för amerikanska men därför att om Japan då har väldigt mycket statsobligationer i USA, så att om de då vill stärka yenen och köpa yen och sälja dollar, då behöver de dollar och då säljer de statspapper. Och säljer de statspapperna, då ökar räntan på dem. Och därför får man, jag tänker på Kjell-Olof Feldts gamla grötrim, apropå finansministrar som har skrivit saker som fångats på bild. Bara 100-åriga tittare vet vad jag pratar om. Avslutande reflektion? Nej, Men får jag... det är väl mer liksom vilket okonventionellt sätt liksom administrationen i USA jobbar på. Det är inte bara Trump utan resten också håller på med lite saker som vi inte är vana vid. Ja, men vad säger ni då om liksom just hur interventionen till slut föll ut? Jag tänker att det... Alltså det är inte första gången de gör en intervention. Det här har gjorts tidigare, för inte så många år sedan. Och det är svårt att göra det och det är svårt att få det att hålla. Så jag tror att det sättet som man ser nu, det är om Bank of Japan skulle höja räntan. Det är lite mer stabilt sätt. Annars är det svårt med växelkurser. Alltså. Ja, det är spännande att följa. Jag är glad att vi pratar om Japan. Jag har förstått att det är viktigt men inte satt mig in så mycket i det i mitt semesterfirande. Börslunch fortsätter med interventioner varje vardag 11.45 här på efn.se eller i din app. Stort tack för den här gången. Vi ses igen imorgon. Kul det. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.